Den här hästen ska fan också då. Come here, you little piece of shit. Oj, du har massa folk här. De här droppar ju fan ingenting. Den hästflocken sparar jag faktiskt. Sexton skulle behöva en till läder. Eller fyra till. Tror att mitt hus ligger hitåt. Känns som att vi har gått i en cirkel. Där har vi den. Life could be a dream. Life could be a dream. Life can... Oh, jävlar, jag har varit drunken också. Det här borde gå jämnt ut, tror jag. Åh, nej. Om inte de här droppar mig tre exakt. Och det gjorde de. Det var ju bra. Då borde det fortfarande gå jämnt ut. Men vart fan är jag nu? Om den är där. Aha! Simmar över fel vatten. Oh nej. Time to fucking sleep, my dudes. Men, nu har vi i alla fall mycket fler böcker. Så det är ju nice. Och lite fler levlar. Så det är ju också nice. Det går hand i hand liksom. Unbreaking 2, den tar vi fan. Så var det bara Unbreaking 2, ah, ja. Not too bad. Jag har ju faktiskt en bok också. Den kan vi få Efficiency 2 på. Ja, det är väl lika bra att slå till. Nej, det kan vi inte, jag har inte 18 levelar. Vi borde göra några av de här till masugnar. Eller det är de ju redan, men de här rejälare masugnarna. Masugnarna. Då är det så man gör, va? Och så kanske järn. Vi passar på att göra en anvil också.
Jag har ingen aning om crafting recipe på den här. Blast furnace. Ja, men det var i alla fall rätt ingredienser. Det är bra. Det är bra. Då har vi en sån. Och så får vi sen ha en till. Men det kommer när det kommer. För det här får vi också experience för. Kanske vi kan komma upp i level 18. Jag tror ni. Här har vi massa råkoppar. Alltså vi, vår största brist är och har alltid varit kol. Så borde det inte vara. Nej. De såg nästan likadana ut. Vi tar lite av den här kolen då. Och matar den lite sån här. Om vi kan gå ner här. Just det. Så borde vi kunna få tag i lite kol. Nu ska vi också ha facklor. Alltså det är ju detta liksom. Du ska ha facklor som tar kol. Och så är du ner och minar. Och så ska du ha... alltså allting kostar kol liksom. Det är orimligt. Nu ska vi ha till maten också här. Egentligen all, men... Fortune hade ju varit riktigt nice att få. Jag vet inte hur många böcker eller levlar man behöver för det, men... Och nu är den här snart slut också. Det är lite tråkigt. Två. Ja, han... Trillar han ner? Vill inte riktigt utmana för mycket monster nu när jag har så lite HP kvar på svärdet. Och egentligen kanske kostar på mig ett diamantsvärd nu när jag har diamanter. Mm, vi skulle kunna göra fler dörrar också. Jag vill säga, böcker. Var det det som hände? Att jag inte tror med sockerrör. Det var papper som var bottlenecken här och inte... Inte... Lädret. Vänta. Aha. Då gick det jämnt ut ändå. Men nu vill jag kanske inte ha en till bokhylla.
För det betyder att jag inte har någon bok att enchanta. Sen har vi ju 6 böcker att enchanta istället för en. Och snart upp i level 18 till och med. Och så var inte enchantmentsen uppdateras innan dess. Nej. Men vänta. Ska man vara så här big brain att man kör varannan potatis, varannan morot? Som man... Jag tror att det ger lite bättre effektivitet. Eller att de växer snabbare liksom. Och det ser lite snyggare ut. Det ser mer rimligt ut. Mer verklighetstroget. Och nu kan vi bara fylla ut med potatis. Och de här är klara. Förstås. Ja, inte just den då, men den får åka med de andra. Nej! Tur att man har en sån här med sig alltid. Vi borde typ göra en kompost, va? Gör man det med såna här, va? Så här mycket sån här kommer vi aldrig behöva. Fick vi två bone meal för det. Ja, det var värt. 17. Nästan. Sen har vi en hel stack till, så det är ju egentligen Nemas problemas. Men vi har slut på kol. What a surprise. Ja. Nice. Jag tänker vi kör en rejäl mining session nu. Vi behöver kol och vi behöver diamant. Eller diamant behöver vi kanske inte, men det hade varit nice om vi kunde få lite diamant. Nu när vi har diamant tools så går det ju lite enklare att mina. Vänta, jag har inte ens applicerat efficiency 2 på den här. Var tog min efficiency 2 bokvägen? Jag är så jävla virrig. Herregud. Now we're talking. Här har vi en diamant. Nej. Så nära. Den var här nämligen.
Eller inte. Jag tror att i och med att de har gjort grottorna så mycket större, så för att det fortfarande ska vara hyfsat svårt att hitta diamant, så har de gjort att diamant spånar inte lika vanligt i grottor just. Utan det bästa sättet är numera att göra så här. Vilket mega sens, annars har det varit så jävla mycket diamant typ i varje vägg på grottan när man kom ut. Det var inte en mening, men... Den dög. Vad är det här liksom? Det var ett hål. Den gjorde inte jag. Världens minsta grotta. Ett block. Där kom vi ut. Ajemen, vet ni. Är det en 8 starkare? Kan vi få 10? Nej, 8. Men ändå. Hallå. Görgött. Let's go. Stor kolklunga här. Eller kolkropp. Nice. Jag var inte så stor som jag hade räknat med. Men ändå. Kol. Den här är helt täckt med vatten, eller? Nej. Jag kan ta det här. Jag tror vi säger så. Det får vara nog för den här sessionen om mining. Och så kan jag inte få upp min körk. No hands. Den var ni inte beredda på. Jävlar en massa kabel vi fick nu. Återigen dags att skaffa en kista till. Men vi fick
extra diamanter och nästan en stack kol. Det var välbehövligt. Vi skulle nästan kunna göra ännu en masugn. Nej, kanske. Jag vet inte vad jag ska ha med all koppa till, men... Ejo. Men, vad tror du om att ta och avsluta den här sessionen här? Vi har ändå gjort big progress i den här sessionen. Med diamantverktyg och enchantment table och... Ja. Världens snyggaste trickshot också. För något avsnitt sedan, I guess. Men jag tänker så här. Med det säger jag... Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!